I förra filmen visade vi att vi kunde tolka ett klot som en rotationskropp och vi visade att formeln för att beräkna volymen på ett klot faktiskt ser ut så här. Det visste vi ju innan, men nu har vi sett hur man kan räkna fram det. Den uppgiften som vi gjorde, den hette ju egentligen 3609 och det fanns en DU-uppgift där man ska beräkna volymen på Globen. Globen är ju ett klot, men det är ju lite avskuret här vid marken. Hela höjden uppifrån och ner är 85 och radien i klotet är 55. Då ska vi beräkna volymen genom att tolka det som en rotationskropp och då kan man göra på två olika sätt. Antingen kan man tänka sig att man har en rotation kring x-axeln. Men då får jag vända på den här figuren och lägga den så här, för jag ska inte integrera hela klotet utan jag ska stoppa här vid 85. Volymen på den här rotationskroppen ges av integralen pi och sen kommer vi att ha y upphöjt till 2 dx eftersom jag integrerar kring x-axeln. Och mina integrationsgränser kommer att vara från 0 och sen inte hela klotet nu utan bara fram till 85. Jag roterar kring x, då integrerar jag i x-led, då ska jag ha det x där och x-värde som integrationsgränser. Och då ska det stå y upphöjt till 2 där. Sen gäller det ju att ersätta y upphöjt till 2 då. Jag har ju ingen funktion här, utan nu får jag ta till den här lilla triangeln och Pythagoras sats igen. Här har jag en rätvinklig triangel. Hypotenusan är radien på klotet, 55. Ena katetern här är höjden y. Här nere, då har jag ju nått fram till ett x-värde här, men den sträckan måste då bli x minus klotets radie som jag har här. Och radien, hur lång är den? Ja, den vet vi ju, den är 55. Så r är 55. Och nu ger Pythagoras sats då. Hypotenusan i kvadrat ska vara lika med y upphöjt till 2 plus x minus radien som var 55 i kvadrat. Detta förenklar vi och löser ut y upphöjt till 2 som vi behöver där. Och då tar ju de ut varandra igen så vi får y upphöjt till 2 är lika med 110x minus x upphöjt till 2. Och då kan vi ta detta och mata in här och se att den integral ni ska lösa, det är den här. Och som kontroll att man har fått till det rätt, kolla att ni har dx där och samma variabel x här då och att gränserna 0 till 85 är värden på x-axeln. Och sen kör ni på och beräknar. Detta var ett alternativ, att jag roterade kring x-axeln. I detta fallet tycker jag egentligen att det hade varit lättare och rotera kring y-axeln. Så jag tänkte vi kan se hur det ser ut då. Så vi tar globen en gång till och tänker att vi vill rotera den runt y-axeln istället. Och då kan jag lägga mitt koordinatsystem y-axeln här. Och sen har jag ju den här rotationen runt y-axeln. Och sen kan jag ju lägga min x-axel precis här längs marken.
Och roterar jag runt y-axeln, då ska jag integrera i y-led och då kommer min integral att se ut så här. Min rotationskropp går att beräkna med den här integralen pi. Och sen ska jag ha x upphöjt till 2. Och sen ska jag ha det y. Om jag integrerar i y-led, roterar kring y-axeln. Och här, mina gränser ska vara värden på y-axeln. Och då ska jag börja vid 0. Och sen ska jag upp till 85. Och då behöver jag ju denna integralet värde på x upphöjt till 2 att mata in. Och då använder jag Pythagoras sats igen. Här har jag min lilla rätvinkliga triangel. Nu är den katetern ett x-värde. Och den katetern här, ja, här ligger jag ju på y-axeln. Och sen har jag ju samma igen att härifrån upp hit, ja, det är en radie. Och radien på globen var 55. Så här har jag alltså y minus 55. Så Pythagoras sats ger 55 upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2 plus y minus 55 upphöjt till 2. Här har jag förenklat med kvadreringsregeln. Och sen i denna integralen är det ju x upphöjt till 2 jag ska ha in. Så nu löser jag ut x upphöjt till 2. De försvinner igen och x upphöjt till 2 blir lika med 110 skulle det ju stå där. 110 y minus y upphöjt till 2. Sen kan jag ta detta uttrycket för x upphöjt till 2 och mata in i min integral. Och då kommer integralen att se ut så här från 0 till 85. Pi gånger 110 y minus y upphöjt till 2. Och sen det y. Här har vi vår integral och vi kontrollerar att det stämmer. Vi roterar det runt y, integrerar i y-led. Vår variabel ska vara y. Vi ska avsluta med det y och det ska vara y-värde här. Löser ni sen den integralen kommer ni att få volymen på globen och den kommer att bli 605 000 kubikmeter. Ja, det var allt om de här rotationskropparna. Tack för denna gången.